är bra. Nu är den här borta. Jag tror att långt där borta, där såg jag något. Gaston, nu har jag hittat elvan och den finns högst uppe på ditt skåp där du har din kristallkulesamling. Får jag klättra upp och hämta den? Mm-hmm. Ja. Kommer Caligari verkligen att fånga elvan? Och kommer Gaston att lära sig jojka? Och lägger verkligen dvärgstyliter ägg? Det och mycket annat kan ni bara få reda på om ni besöker Magikriggaren.